Hej allihopa, välkomna till en ny video från Gör det själv instruktioner. Och i dagens video så ska jag visa er hur jag har gjort den här Halloween-tårtan. Jag har försökt vara så originell som möjligt den här gången, så jag har hittat på ganska mycket själv. Här har vi själva tårtbotten och jag har köpt en vanlig chokladtårtbotten från affären och den kommer i tre lager. Så en sån här kan ni hitta var som helst och det är givetvis upp till er vad ni vill ha för smak. Sen har jag tårtfyllning eller vad man ska säga. Det här är vit chokladkräm och vi ska färga den med karamellfärg i olika färger, så jag har köpt tre stycken paket. Sen ska vi garnera med olika godis och det är här som Halloween-temat kommer in i bilden. Så jag har köpt maskar, ormar, ögonglober som ni såg längst upp och även fladdermöss. Så vi ska börja med att blanda våra olika färger av den här fyllningen som är vit chokladkräm. Så jag har helt enkelt blandat den i olika behållare och börjar med att tillsätta grön karamellfärg, blå karamellfärg eller lila snarare, och här gör vi en gul. Så medan jag börjar med den här så har jag ställt de andra i kylen, så vi börjar som sagt med lila. Och ni behöver inte stryka ut hela vägen ut, för det kommer att tryckas ut i alla fall när jag lägger på nästa lager så att säga. Och här lägger jag på lite maskar som garnityr. Det ser jätteäckligt ut faktiskt, men det är det som är meningen, för det är ju en Halloween-tårta. Sen lägger vi på den andra tårtbotten och trycker lite försiktigt. Och nu tar vi den gula fyllningen, som har blivit lite orange faktiskt. Vill ni ha någon speciell färg så är det ju bara att blanda de olika karamellfärgerna ni har för att få fram rätt färg. Nu tar vi grönt. Och det är det gröna som jag vill ha längst upp så att säga. Så här så kan vi stryka det som har blivit över runt kanterna så att säga. Och även se till att inget av de andra färgerna sticker ut här genom att jämna till på sidan. Så nu ska vi göra dekorationerna på toppen utav tårtan. Så jag har ännu mer maskar, fladdermöss . De här ögongloberna blir verkligen pricken över iet, eller grädden på moset i det här fallet. Sen har jag lite strössel, och det här kanske ni såg i en video som jag la upp för inte så länge sedan i en haul, i en Halloween-haul. Och det är garnityr för bakverk. De här vita ser ut som små dödskallar och små ben. Här har vi vanliga strössel i Halloween-färger. Jag lägger på lite fler ormar eller maskar för effektens skull och fler ögon. Och här har vi det färdiga resultatet. Vi tar lite strössel på sidan här också, och då tar jag det här Halloween-strösslet. Och nu är tårtan färdig. Så här ser den ut. Jag ska skära upp en bit så att vi ser hur den ser ut inuti, i och med att den har olika färger och så. Okej, som ni ser så fastnar några av mina garniturmaskar på kniven. Fast jag tycker att det
bara faktiskt det funkar bra som en rolig effekt eftersom det är oväntat. Men tänk på det när ni skär upp den. Ja, det var alltså min färdiga Halloween-tårta. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Jag hoppas att ni tyckte om den. Skriv gärna i kommentarerna vad ni tyckte och ge mig en tummen upp. Gå in och prenumerera på vår kanal och titta på tidigare videos vi lagt upp. Tack så mycket för den här gången och vi ses i nästa video.